Jag låser vi.
Kom in, Linde! Kom in!
Stoppa bollen i centrum. Kom Öke! Öke! Hej! Hej! Kom igen! Kom igen! Jalle bakom, fan! Vänta, vänta, vänta! Fan, vänta, Jalle! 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 Vänta, Jalle!
Stå!
Come on, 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 come on
Stop, stop, stop.
Okay.
Come on.
Hey, Isak! Håll upp för mig! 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 Håll upp för mig!